Ja, jag tänkte vi skulle ha en ny liten uppdatering kring corona ur mitt perspektiv. Jag hade någon idé om att sitta ute och göra det idag. Trevligt med en kopp kaffe och sådär. Och så började det regna såklart precis när jag satt mig ner. Men jag ska försöka rida ut det här. Jag har väl kanske värre problem just nu än lite regn. Men jag tänkte att idag så skulle jag prata en del om saker som vi har fått kritik för. När vi har framfört kritik mot regeringen och myndigheternas agerande, framförallt då kopplat till smittspridningen, men jag tycker det är relevant ändå att diskutera. Därför att det finns de som säger att det är ganska många som säger det här, att vi måste lita på myndigheterna och lyssna på myndigheterna. Vi måste låta regering och myndigheter göra sitt jobb, och det här är inte en tid för politiskt käbbel. Vi ska inte bidra till att skapa panik i samhället och så vidare. Och jag har ingen annan uppfattning. Jag tycker att det är viktigt att få det klart en gång för alla att jag håller med om allt det där. Jag tycker definitivt att vi ska lyssna på och lita på myndigheterna, i synnerhet de expertmyndigheter som vi har. Jag tycker definitivt att vi ska ha ett slags borgfred i svensk politik där vi låter regeringen och myndigheterna göra sitt jobb. Och jag tycker definitivt inte att vi ska ägna oss åt att sprida någon omotiverad oro på något sätt i samhället. Men, och jag vill ha det sagt också, att situationen är lite mer komplex. Därför att när det gäller det här med experter till exempel, alla experter är faktiskt inte överens. Man är inte överens i alla läger om hur den här situationen ska hanteras, utan det finns olika åsikter också bland forskare kring hur vi ska agera i en sån här situation. Om det nu är så att regeringens agerande styrs av vad en viss grupp forskare och experter anser är det rätta, och om det agerandet sen dessutom avviker från hur många andra länder, inte minst i vårt eget närområde, agerar, ja, då måste det kunna problematiseras och ifrågasättas. Och det är lite det som är mitt budskap. Som opposition så har jag också ett politiskt ansvar. Och att jag måste ta det ansvaret genom att ställa relevanta frågor, problematisera sånt som inte är självklarheter. Och som jag upplever som brister i regeringens agerande. Och om jag inte gör det så tar jag ju inte mitt politiska ansvar. Och då måste jag ju istället ta ansvar för vad regeringen gör, och jag är inte bekväm med det i alla situationer. Sen måste man ju väga olika intressen såklart. Allting lämpar sig inte för debatt just nu, mitt i akut kris. Utan jag har massa synpunkter på till exempel den bristande beredskapen som vi har haft i vårt land, vilket visar sig nu när lager gapar tomma, skyddsutrustning saknas, intensivvårdsplatser tenderar att saknas. Det finns ingen samordning kring intensivvårdsplatser. Idag kom besked från socialministern att man nu ska börja samordna det, vilket jag såklart tycker är jättebra. Men varför har man inte gjort det tidigare och sådär? Den typen av frågeställningar, ja, det är inte så konstruktivt att börja gnälla om det nu. Utan det kan vi spara till ett senare tillfälle, för det hjälper ju inte i den akuta situationen att någon pekar och säger vad var det jag sa, utan det kan vi göra sen. Men vi måste kunna ifrågasätta direkta åtgärder som regeringen vidtar. Det är en viktig del av demokratin, och det är också därför som nu när riksdagen har gått ner på 55 ledamöter istället för de vanliga 349, så är ju ambitionen med det är ju inte att skrämma upp människor eller att vi inte vill gå till jobbet, utan det handlar ju om att riksdagen till varje pris ska fungera. Lagstiftningsprocessen till varje pris ska fungera, även om det är så att det finns många frånvarande. Många kommer att vara frånvarande också från riksdagen under de kommande perioden på grund av den här virusspridningen. Och då har talmannen, tycker jag, tillsammans med gruppledarna tagit ett alldeles utmärkt initiativ för att säkerställa att vi har en fungerande riksdag även om den här krisen förvärras. Tycker jag är utmärkt. En annan sak som också har berörts, det är ju det här med skolstängningar som det finns väldigt många olika uppfattningar om. Jag var ju ganska tidigt ute redan förra veckan och sa att jag tycker att skolorna bör stängas. Med det förbehållet att det måste finnas barnomsorg för så kallat samhällskritisk personal.
Samhällskritisk personal, ja, det hörde vi också idag vilka grupper det till exempel skulle kunna vara. Det är ju såklart sjukvårdspersonal, omsorgspersonal, men det handlar ju också om sådana som sysslar med sophämtning, som finns i transportsektorn och en lång rad yrkesgrupper som vi behöver på plats på jobbet för att vårt samhälle ska fungera trots att det är kris. Vi har fått mycket synpunkter på just det här. Ja, men jag måste gå till jobbet. Ja, förstår det. Men andra länder klarar ju att stänga skolor och försörja samhällskritiska delar med personal. Och om det nu, för det är faktiskt det enda argument jag har hört, att vi måste ha någon som tar hand om barnen. Ja, men låt oss då diskutera det istället. Låt oss diskutera hur löser vi den frågan istället för att fortsätta tjafsa om huruvida det är en bra idé att stänga skolor eller inte. För jag tycker att det är en bra idé att stänga skolor. Det är en mindre bra idé att 1 miljon elever går till skolan varje dag med den, all den sociala kontakt det innebär och den smittspridning som det innebär. Och så. Men det är min politiska analys. Jag säger inte att den är korrekt, för det är inte jag rätt person att bedöma. Men utifrån mitt politiska perspektiv och utifrån mitt ansvarskännande så tycker jag att det är en rimlig åtgärd att vidta om man kan lösa de andra samhällskritiska delarna, naturligtvis. En annan synpunkt som kom fram igår i samband med att man meddelade det här med att man ska stänga gymnasieskolor, att man ska stänga universitet och högskolor, är ju varför man inte också då stänger högstadiet, som ju ändå har elever som är inte vuxna, men som är åtminstone kapabla att ta hand om sig själva i väldigt hög utsträckning. Det är en sån synpunkt som jag har framfört som jag tycker är relevant i det här läget, därför att det är någonting som går att förändra här och nu som jag bedömer som konstruktivt och inte någonting som egentligen passar sig för senare granskning. Ja, jag återkommer väl imorgon med mer synpunkter och mer uppfattningar. Fortsätt gärna skriva i kommentarsfältet i alla plattformar. Ta hand om er.